Hej och välkomna till Sundhult. Jag tänkte berätta lite hur läget är här i Sundhult denna maj 2021. Så om du stannar kvar så ska du få en liten uppdatering vad som händer här på gården. Ja, det kan man ju undra varför jag börjar här. När jag ska prata om maj 2021. Det beror på att vi har hönsen här inne. De är fortfarande kvar i vår växthustunnel. På grund av fågelinfluensan. I vanliga fall så kan de komma ut här utanför hagen. Redan i mitten på april så brukar vi ha här så att de kan beta i hagar här då. Och sen när det är lite svalare eller kyligare på natten så har de kunnat gå in i tunneln. Vid den här tiden så brukar de vara ute i hagarna och åka runt i äggmobilen och få beta gräs, leta insekter, krafsa mossa, dra upp masken och så vidare där ute. Men just nu så istället så är de här inne. Som tur är så har vi en växthustunnel som har ventilation hela vägen på bägge sidorna så vi kan dra upp det. Och sen har vi dörrar på gavlarna så, som vi kan ventilera igenom också. Men det får alltså inte kunna komma in vilda fåglar här till våra tamfåglar så att säga. Och de måste hållas instängda hela tiden. Idag så lättade man på restriktionerna för hobbyflockar så de får komma ut. Men säljer du ägg, eller rättare sagt, har du ägg som lämnar gården till något annat ställe, då måste du ha äggen eller hönsen inomhus. Och det handlar ju om att inte äggen ska bära med sig smitta vidare till ett annat ställe. Hönsen tycker inte det här är riktigt så roligt att få vara här inne. Och vi tycker det är ännu tråkigare. För att det är ju en sysselsättning och deras naturliga beteende att få vara ute och beta, fånga insekter och alla de här sakerna. Och det är ju det vi vill efterlikna med våra verksamheter i Sundhult. Att vi imiterar de naturliga beteendena. Och det är inte att ha dem instängda i en tunnel på det här sättet vid den här tiden på året. Men vi vet alla hur det är med pandemin. Det är bara att förhålla sig till de restriktioner och rekommendationer som finns. Och så hoppas vi på att det ska lätta snart. Ja, för er som känner igen er så det var ju här djuren har gått hela vintern. Syns lite kvar här en stripp där vi rullade ut en bal det sista. Annars så har det börjat att grönska nu den sista veckan här. Så det är härligt att se att det kommer igång. Kommer det att få vila för att kunna bli hö här framöver sedan. Jag har tagit mig ut i hagarna en bit från gården. För att titta till våra djur som är precis bakom den här kullen. Jag tänkte att jag skulle passa på att prata lite om adaptivt rotationsbete som vi använder oss av. Vi kör ju regenerativt lantbruk. Och då vill vi ju bygga matjord, få bättre rötter i gräset, få igång ett mikroliv som kan arbeta under så att det hela tiden sker ett utbyte mellan fotosyntesen från solen ner i gräset, socker ner och ett utbyte med svamp och mikrober och mikroorganismer, maskar och så som finns i marken. Så i den här delen här har djuren gått i ungefär en och en halv dag tror jag det. Så att det är ganska snabba flyttar i de här follorna. Vi har temporära stängsel som vi sätter upp emellan. För att skapa små follor. Och vi vill ha de små follorna för att imitera egentligen rovdjuren från förr i tiden. Det fanns stora jordar av olika djur som gick och beta i idisslare som gick och beta runt om i olika delar av världen. Men de gick tillsammans ihoptryckta i små jordar för det var ju ett sätt att skydda sig mot rovdjur då. Och rovdjuren tryckte ihop de här jordarna så de gick sakta över markerna och betade av det.
Vi människor, vi har stängslat in dem, tagit väck rovdjuren så de har kunnat sprida ut sig och ha ett helt annat beteende. Vilket påverkar då det som hur det växer och hur marken fungerar där. De kan gå in i ena hörnet av hagen här borta, äta det goda gräset, ta det goda gräset hela vägen. Hade vi inte delat av det så hade de bara fortsatt äta det goda gräset hela vägen bort. Helt enkelt bara äta efterrätten, bara ta glassen. Och när de kommer dit och glassen är slut på den änden, ja då har glassen hunnit börja växa till sig lite i den här andra änden. Så då kan de gå dit och så kan de börja om och så kör de så här fram och tillbaka och äter bara det goda hela tiden. Genom att stänga in dem i lite mer mindre fållor så får vi det beteende som de hade förr i tiden. Att de insåg att nu är det bäst att äta den maten som finns här. Det är rovdjur och jag vet inte när jag kan äta nästa gång, höll jag på så här. Så då äter de mer en blandad kost med, som ger olika, har olika bra egenskaper för djuret. Så det blir en helt annat sätt att arbeta på den marken. Och dessutom så gödslar de jämnare över den här biten och de trampar. Så här så, det de inte äter upp, de får gärna beta upp en tredjedel, trampa ner en tredjedel och så låter vi en tredjedel stå kvar. Det är lite liksom i tumregel på hur vi vill, vad vi vill att det ska se ut efter att djuren har varit här. Nu betar de ganska kraftigt beroende på att det är inte så mycket gräs än så länge. Det har varit en väldigt kall vår. Vi är ju inne i mitten på maj. Och det är inte förrän nu värmen har kommit den sista veckan så gräset har börjat växa ordentligt. Och det har varit väldigt blött också. Så det är ganska fuktiga marker. Men vi har alltså satt upp temporära stängsel här och öppnat upp och släppt in djuren. Så nu får de nästa bit här att gå i två dagar eller något sådant. Ser vi av att vildsvin också så hjälpt oss med markbearbetning. Vildsvin är ju också djur som har rätt att vara här, men vi kan nog konstatera att det är lite för många vildsvin vi har här jämfört med vad som är bra. Och det beror ju dels på att man matar vildsvinen så att de blir livskraftiga. Även de svaga individerna klarar sig. Och det finns inte så mycket naturliga fiender, om vi säger så, för vildsvinet här omkring. Så här går de och betar just nu. Kvigorna. Och där ser ni att det är ett stängsel. Så om två dagar så flyttar vi dem så de får äta på den också. Och sen så har vi mobilt vatten. Men vi har vattenslang så vi kan flytta med vatten hela tiden. Och vi kan placera vattnet på olika ställen på bitarna. Så, och på så sätt få olika rörelsemönster på hur djuren rör sig i de här fållorna. När vi har de här små hagarna eller fållorna så har vi också då som sagt var mobilt vatten. Och nu har jag kollat den här. Här är en typ. En bytta med en flottör i. Och sen så har vi en vattenslang kopplad till. Det är en vattenslang från Biltema. För det är den som har fungerat bäst för oss. Vi har provat en hel del olika vattenslangar. Och vissa blir väldigt, alltså när solen ligger på så blir det varmt och de kan bli mjuka och spricka och det blir högt tryck i dem och så. Men den här blåa vattenslangen från Biltema har fungerat bra. Den här vanliga trädgårdsslangen som vi har går till ett ställe här borta där vi har en PM-slang och så har vi en T-koppling på det med en kran på. Här har vi där vattenslangen är kopplad mot PM-slangen. Och så har vi en kran här, också köpt på Biltema faktiskt. En kran som tål 3 infrysningar. Om man hamnar där i vår eller höst och så kanske det är på risken att det kan bli frost eller så. Då kan det vara bra en som tål lite kyla så. Men annars så stänger vi av vattnet och så har vi det öppet på vintern. Och så har vi anslutit en koppling till den där och så en slangkoppling i andra änden. Och så här ser vi är det fördelat via en T-koppling
som då går i den slangen som går vidare runt hagarna här. Så drar vi ut en sån här trädgårdsslang och så kan vi dra det till de olika follorna och flytta med det med vattnet i hagarna. Och så, som sagt var, vi kan placera det på olika ställen, för det är så att har man vattenkoppar eller badkar eller så på samma ställe så blir det ju väldigt upptrampat runt omkring efter ett tag. Här så kan vi ju välja att sätta vattnet på lite olika ställen och på så sätt inte slita på marken på samma ställe varenda gång. Men PM-slang med färskvatten från gården har vi ut i våra hagar ganska långt. Så det har varit en liten utmaning att få igång det här rotationsbetet på rätt sätt. För en av nycklarna det är att när vi har betat av den biten här borta så måste gräset få vila. Det måste få en återhämtningsperiod. Och den återhämtningsperioden är längre nu på våren och hösten också för den delen. När det är lite kallare ute så då växer inte gräset så snabbt. Sedan när vi kommer in i sommaren så går det väldigt fort och då får vi flytta djuren snabbare. Så just nu så flyttar vi djuren lite långsammare. Samtidigt som vi måste flytta dem för att de ska få tillräckligt med bete. Så det där är en balansgång. Man kanske får stödfodra, man kanske får offra en bit och stödfodra dem extra och låta dem beta det, överbeta det egentligen. När det är så här på årkanten. Men nu känns det som att det har kommit igång så att vi kan få igång vårt rotationsbete. Och så har vi lagt en plan över hela sommarsäsongen. När de ska gå på vilken bit och ungefär hur avdelad den ska vara. Och det har vi ju lärt oss av vad vi gjorde förra året. Och så går vi hela tiden och tittar. Ja men nu ser det lagom betat. Nu kan vi flytta dem. Ja, vi kan hålla dem en dag till. Och det är ju det som är det adaptiva. Att man hela tiden observerar och tar nya beslut på hur man ska göra. Och de temporära stängslen har man möjlighet att när vi lär oss hur mycket det är på varje bit så kan vi se på gräset och så och placera det på rätt ställe. Men det där lär man ju sig efterhand också, hur stora. Det viktiga är att man börjar och provar. Här har vi ju plaststolpar med elband i som vi har använt som temporärt stängsel. Och vi har två stycken nu för vi har ganska små kvigor som gärna kan smita under. Så här precis i början av säsongen så kör vi med två trådar så att de lär sig att det är en avgränsning. Bandet går fram till den här stolpen som är här. Och då har vi dragit ett varv runt här uppe. Och så drar vi en diagonal ner till botten av den pinnen som är där nedan den här pinnen. Som gör att den håller det stängslet sträckt. Och då behöver vi inte vara vid någon liksom riktig stolpe här vid stängslet utan vi kan landa var som helst mitt emellan. Och så har vi egentligen vanliga startkablar till bil som vi har använt för att ansluta elen in i elstängslet. Och banden finns på såna här rullar. Då ser jag att den här sitter där på, eller rätt sagt den här startkabeln sitter här. Den skulle vi kunna sätta här nere där vi har en bandskarv, sätter vi på den där så vet vi att vi får bra anslutning. Är ju inte alltid man kan få jättebra anslutning till de här trådarna för de här startkablarna är lite vassa. Det fungerar bättre runt en rund tråd där den kan sluta tätt liksom. Vi ska också prova, vi har på gång som kommer här om någon vecka järnstolpar med dubbla pinnar i som man trycker ner marken så den ska stå stabilare. Och så är det runda, lite tunnare stolpar som har en bandisolator på som är skruvbar så att man kan justera bandisolatorn exakt i rätt höjd. De här stolparna här, de har ju fasta nivåer på var man kan sätta banden och så att ibland passar det inte helt bra och därför så tänkte vi att det kunde vara bra att ha med en sån som man kan justera med en liten skruv och sen justera den
på rätt höjd. Så får de beta här. Och så har de en god bit kvar här i den här hagen som vi kallar för övre lyckan. Innan vi ska ta dem vidare till andra sidan vägen och tillbaka och börja i andra änden på våra ägor. Jag vet inte om ni hör att det bankar och smäller lite, men där borta i bakgrunden så håller man på att bygga ett hus. Jag tänkte vi skulle titta på det i ett avsnitt lite längre fram. Men de gödslar som sagt var fint, jämnt över hagen här. Och det kommer dyngbaggar och annat och sätta igång. Och i och med att vi har det i de här små bitarna så blir det en annan fördelning var de gör sina behov och så. Att det sprider ut sig på ett annat sätt. Så ja, det är jättespännande. De är glada över att få en nytt bete här. Det vi har gjort under våren det är ju att se till att våra vattenslangar, våra PM-slangar är okej nu. Så att vi har vatten ute i hagarna, se att det inte läcker någonstans. Någon gång så, vi brukar dela slangarna på de lägsta punkten, där har vi skarvar. Men någon gång så lägger det sig vatten i slangen på ett annat ställe och så kan det frysa sönder det. Och det har hänt på något ställe i år också. Men även de här där vi har skarvar, där kan vi ju sätta in en sån här T-koppling och ser man till att man har samma typ av T-koppling som raka skarvar, då kan man ju bara byta mellanstycket mellan en T-koppling eller en rak skarv och då kan man flytta den här tappstället på var man vill ha det ut med sin PM-slang. Bara se till att sätta en kran innan så kan man stänga av vattnet någonstans och så kan man sätta in den här T-kopplingen då. Så det är en del. Vi har kollat att vattnet fungerar. Vi har gått över elstängsel och sett att alla stolpar och så är okej. Öppningar är okej. Så det är lite av det vi har pysslat med här under våren som ni kanske inte har sett allting. Ja, ni fick ju se stängslet runt grillplatsen i den gamla videon där. Hur vi jobbar när vi sätter upp det yttre permanenta stängslet. Och nu har ni fått se lite på hur det mobila stängslet, flyttbara, temporära stängslet ser det ut när vi kör adaptivt rotationsbete också. Nu hoppas jag verkligen att de här hönsen snart får komma ut. Nu vet ni lite vad som har hänt och vad vi har pysslat med och vad vi går och väntar på. Vi väntar verkligen på att få ta ut de här på grönbete. De har fått fodergrönsaker i vinter. Men som sagt var i mitten av på april så hade vi hoppats på att de skulle få komma ut här runt omkring och äta lite grönt i hagarna här och sen få komma ut i äggmobilen och komma ut på riktigt grönbete. Men så har det inte blivit, men nu hoppas vi verkligen att det blir så till nästa gång vi ses i ett videoklipp. Till nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.